Chalmers, välkomna till en ny video. Den här gången ska jag göra en review av min nya kamera. Det är en sån här. Det var en liten action cam / GoPro rip-off, who cares. Men ja, jag ska göra en review av den. Ja, well, vi startar, varför inte? Ja, vet du, alla specs på den här kameran är faktiskt ganska bare bone. Jag bara tar ut kameran. Här är den. Här så har vi en mode / on off button. Okay button. Micro SD slot och vet du, charging port. Det använder micro USB. Och upp och ner knappar. Jag vet inte varför det heter så. Ja, okej. Okay. Den filmar i 720p, 720p, HD ready som det kallas. Det kan ta bilder i... Det filmar i 720p och 640x480, aka VGA resolution. Ja. Den kan ta bilder i... 1, 3 eller 5 megapixels. Och det har ett micro SD card slot upp till 32 gigs. Så det är micro SD HD. Och här har vi mitt. Jag har bara ett standard Samsung EVO 32 gigs. Så ja, let's move on to other things, shall we? Tack för overview. Som ni kan se här, kameran är väldigt liten, fast jag har den faktiskt bare bone. Den kommer med ett skal här som gör det vattentät. I've tested it. It works. Så ja. Okej, detta är ett test av kameran. Ni kan berätta till mig i kommentarerna om hur kvaliteten är. Ja. Detta var allt från min review av denna lilla kamera. Denna från Rockscore. Men jag har några announcements. 1. Varför har jag inte gjort så många videos? Min iPad är out of space. 2. Varför är på PC, om man kollar på min förra video, min förra låt, varför det är i 4x3 aspect ratio? Det är för att det är inget fel med kameran. Jag använder min mobil, bara en Galaxy S4 Mini, 8 megapixel, 1080p till och med. Fast det var för att jag använde fel program för att redigera det. Vet ni vad jag använde? Windows Movie Maker. Now, what a mistake I did. Right? Isn't it? Yep, that wraps it up for this episode. Like, subscribe, dela, kommentera, gör vad ni vill. Och kommentera verkligen vad ni tycker om videokvaliteten från kameran. Och vi ses i nästa video. Bye bye!